Hej och välkommen till Hotspot. Idag ska vi samtala om jihadismen och dess framfart i världen. Europa har plågats av vågor av islamistiskt motiverade terrordåd de senaste årtiondena. Där man har använt allt från bomber till knivdåd, fordon och automatvapen. Vi ska titta på dess moderna historia och vad vår gäst tror om dess fortsatta utveckling. Vi ska också samtala om vad det kommer innebära med en växande muslimsk befolkning i Sverige. Men även risken för en växande antagonism mot enskilda muslimer. Vi samtalar om ämnet islam från en granskande vinkel. Dagens gäst är terrorforskaren Magnus Norell. Magnus är för många ett välkänt ansikte när det kommer till att kommentera terrorhot och islamism. Och också känd för sin bok Kalifatets återkomst. Välkommen att ta del av vårt samtal. Hej och välkommen till Hotspot, Magnus Norell. Tack så mycket. Jättekul att du kunde komma hit. Roligt. Du är för mig ett välbekant ansikte. Jag har sett dig många gånger på Aktuellt och rapporter och kommenterat. Du har uppsett som terrorexpert. Ja, en av många titlar. Ja, du har ju jobbat på Must, Säpo, FOI. Och just nu jobbar du med... Ja, just nu har jag inga institutionella kopplingar i Sverige. Jag är adjunct scholar vid The Washington Institute for Near East Policy i Washington DC. Och så research associate vid Wilfred Martens Center for European Policy i Bryssel. Och policy research assistant tror jag heter på European Foundation for Democracy också i Bryssel. Men det är ju inga positioner som ger någon lön. Men det är bra akademiska skrivbord att ha. Just det. Och sen är du författare. Du har skrivit ganska många böcker. Ja. Ja, du kom hit med en hel hög. Du bad mig ta med dem. Jag gjorde det här. Ja. Med. Och det finns en bok här man kan... Som heter med personporträtt här. En personlig resa. Den är ju då... det är en personlig resa. Det är nedslag bland mina resor från Marokko till Afghanistan. Människor jag har mött och saker jag har varit med om. Just så det är en personlig bok. Ja. Och sen har du med 4 andra böcker. Och om vi ska börja de här 2 böckerna som du har där, Magnus. Kan du, de här 2? Ja, kan du säga något kort om dem? Ja, den här skrev jag då när jag var Fulbright-stipendiat i Washington. Islamismens seger. Och den började jag skriva då efter det här kriget 2006 mellan Israel och Hezbollah. Just det. Och när jag läste rapporteringarna så insåg jag att det här... finns ju inte alls förhistorien med. Nej. Om vad islamismen är för någonting. För ett fenomen. Och så tänkte jag, det borde man väl göra någonting åt. Så då skrev jag den där boken. Och den här är ju då... Ja, den här kom ju före. Kalifatets återkomst. Och den skrev jag ju då 2014-2015 efter IS klev fram på arenan. Och det var lite samma sak där. Alltså, för det presenterades som ett helt nytt fenomen. Islamiska staten, men det finns ingenting som är nytt i Islamiska staten, alltså i deras ideologi eller inställning eller sätt att agera, utan det här är urgamla tankar som har funnits med länge. Så då så tänkte jag att då är det intressant att ge den historien helt enkelt. Så där av denna boken då. Och den här är ju det är lite samma sak där, alltså det handlar om också om förhistorien och att 1979 inträffade några viktiga händelser i den moderna islamismens historia. Nämligen den sovjetiska invasionen av Afghanistan då. Den iranska revolutionen. Och om det är någon som minns det nu. Men när islamister tog över stora moskén i Mekka. Alla de här 3 olika händelserna har satt avtryck i hur den moderna islamismen har utvecklats sedan dess. Och hur den har påverkat och hur man har hanterat den både från Mellanöstern och från Europa då, eller inte hanterat den också i vissa fall. Så det är det den boken handlar om. Och sen din senaste bok kom ut. Ja, det är precis, det är den här. I år va, eller? Nej, förra året. Förra året, och det är en uppdatering av Kalifatets återkomst. Precis. Helt enkelt. Därför att problemet finns kvar. Vi har inte, det är inte löst bara för att den islamiska statens geografiska så att säga utrymme har försvann i Syrien och Irak då. Dels finns det ju kvar centra runt om i Afrika och Centralasien. Men det är ju samma idé om att man behöver den här förhistorien för att förstå
den moderna islamismen och hur den påverkar oss idag fortfarande, både här hemma och i Mellanöstern. Mm. Det finns två händelser jag skulle vilja inleda vårt samtal med. Och det ena är när du skriver den här boken, Kalifatets återkomst. Mm. Så vill ingen publicera den. Nej, just det. Precis, till min egen överraskning får jag väl ändå säga att trots att jag kanske borde ha vetat bättre, men den kom ju ut 2015 och var klar då och på till sommaren där, till våren 2015, och jag skickade den då till flera förlag, bland annat de som hade givit ut den här då, givit ut mina tidigare böcker, men jag tror aldrig jag fått så mycket goda omdömen om någonting jag hade skrivit fram till dess. Det är en fantastisk bok. Den är så välskriven. Den är så nära ett färdigt manus man kan komma. Och så vidare och så vidare. Men så kommer det en mening på slutet. Vi kan inte ge ut den. Och det var en alla möjliga skäl. Låg inte riktigt i utgivningsprocessen. Det var en mängd mycket märkliga bortförklaringar. Bortförklaringar, absolut. Mm. Alltså. Och min slutsats är att det fanns då och finns kanske fortfarande då, även om det hade kanske varit lättare ut än idag, en rädsla för att diskutera islamism och islam överhuvudtaget. Som då gick djupare än vad jag trodde. Jag menar, jag skriver en bok om Islamiska staten som ju var så hett då. Mm. Hur kan det inte vara intressant? Mm. Men, och det var naturligtvis inte så att det inte var intressant, utan det var så att det här är fortfarande, det var då fortfarande så känsliga ämnen. Mm. Så att man vill inte ta i det. Jag gav ut den på ett eget förlag då. Vilket inte är så komplicerat idag då. Det är ju en ganska förhållandevis enkel process. Och jag är alltid genom nöjd. Boken säljer fortfarande. Många sålt år senare. Mycket sålt. Ja, det har jag inte kollat på senaste. Det är inte så många exemplar som går nu. Men det faktum att jag överhuvudtaget får besked om att den fortfarande säljer säger någonting om att ämnes aktualitet. Mm. Men det är naturligtvis en tankeställare att det var på det viset. Ja, och sen skrev ju du en förrapport tillsammans med ett par andra. MSB. Pierre Durone och Ayba Kolbom, ja. Mm, ja. Precis. Och det blev väldigt halabalo. Ja, innan förstudien. Just det. Ja, precis. Och det var verkligen en förstudie, 30 sidor. Det var en upphandling då som vi fick för att göra en förstudie om Muslimska brödraskapet i Sverige. Och det säger sig själv, en förstudie är väldigt liten. Det var bara ungefär som du skriver bullet points. Mm. Vad är det vi vet idag? Mm. Hur ser det ut? Och det fanns ju ingenting i den rapporten som inte var välkänt bland forskare, eller borde i alla fall inte ha varit. Det var verkligen ingenting som vi hittade eller efter lång mödosam forskning kom fram till, utan vi skulle bara lägga fram hur ser det ut idag, så skulle det vara i tanken att det skulle gå vidare med nya rapporter, vilket ju också kom sen. Och det, precis som du säger, så blev det ett himla liv. Och det är intressant, därför att de frågade mig på MSB vad händer nu då när vi lägger fram den rapporten. Då skrev jag ner. Det här kommer hända. Ni kommer få så mycket skit för det här. Mm. Det kommer bli ett himla liv. Mm. Vi kommer bli anklagade för allt från nazism till islamofobi och allting där emellan. Nu kommer man sitta där och klicka av sig. Klick, check, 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 check. Stämde precis. Mm. Och det var naturligtvis därför att vi hade trampat i som det visade sig, ett getingbo. Det kan man ju säga mycket om. Dels naturligtvis att det fortfarande, det är ju några år sedan det också, och den läses fortfarande. Bättre reklam än det där kunde vi inte få. Jag menar, den har laddats ner otroligt många, många gånger och jag har fått jättemycket förfrågningar om den fortfarande. Men det säger någonting om ämnets känslighet och naturligtvis också det att varför har inte några av de här officiellt, av skattebetalare finansierade forskarna gjort där innan? För det var verkligen inga nyheter. Det var verkligen inga nyheter. Jag vill verkligen understryka detta. Och det beror naturligtvis på att man inte riktigt vill ta i det här. Mm. Fortfarande.
Kan du påminna oss, hur tog sig reaktionerna uttryck? Jag vet att de blev nedringda. Ja, precis. De var tvungna att stänga sin växel. Det kom en mängd. De mejlades. Det kom hot mot oss. Jag vet inte hur det såg ut där. Och det kom krav på att MSB skulle ta avstånd från, som det heter numera, och ta bort rapporten. Göra den omöjlig att ta på och så vidare. Så det blev ett försäkligt liv. Men sen var det också insändare i tidningarna? Ja, det var det också. Men det var ju folk som också skrev in och försvarade oss. Så det var inte bara ensidigt så. Men visst blev det ett himla liv. Och det säger framförallt någonting om, naturligtvis om samtalsklimatet här. Om den rapporten, det är bara läsa. Jag uppmanar folk att göra det. Alltså, för ni kommer att sitta och jäspa efter ett tag och undra vad det var som hände. För det är verkligen inget, som sagt, inga speciella... fast det finns ingenting där som inte folk, som inte de här gaphalsarna redan visste om. Mm. Absolut ingenting. Utan det var bara det att det kom på pränt. Och att vi påpekade att muslimska brödraskapet finns faktiskt i Sverige. Och att det var sedan 80-talet. Och att det var en myndighet då som kanske beställde eller... Ja, men det gör ju myndigheter i Sverige. Ja. Man upphandlar rapporter, man upphandlar studier. Det är ju ingenting konstigt med det heller. Det har vi gjort i många, många år, i decennier. Så att det ämnets känslighet, eller vad, som sagt, den kom 2017. Så att det kan ju ändra sig sedan dess. Jag vet inte riktigt. Ibland är jag... Men vad säger det om Sverige, Magnus? Att du har svårt att ge den här boken? Det säger ju någonting allvarligt om vår förmåga att diskutera ämnen som i sig inte är så känsliga eller borde vara så jobbiga eller känsliga. Och jag skulle ju säga att när det gäller just islamism då, alltså politisk islam, så är det ju i vissa fall en väldigt medveten strategi. Därför att det fungerar bra i Sverige, fungerar bättre i Sverige än på många andra håll. Folk blir lite rädda, man drar sig tillbaka, man vill inte ha bråk. Och bättre då att vi inte pratar om det eller inte diskuterar så att vi får lugn och ro och så. Och om du då går ut med anklagelser mot någon som skriver eller säger någonting som kan uppfattas som då kontroversiellt eller obehagligt. Om du då kallar den personen för rasist eller islamofob eller vad det nu kan vara för någonting, så är det effektivt. Därför att det vill ju ingen bli kallad. Och det blir en hopplös diskussion, va? Du får höra, du är rasist. Nej, det är jag inte. Jo, det är det. Du vet, hur ska jag bevisa att jag inte är det? Det är ett oerhört effektivt sätt att tysta någon. Och det fungerar också på så vis att du kan ju, och det händer ju här också, att människor blir kontaktade via sina, eller aktivisterna kontaktar arbetsgivare till exempel. I mitt fall var inte det något problem, för jag var ju min egen arbetsgivare så att säga. Men krav på att personer ska stängas av eller tvingas sluta sin tjänst och sådana saker. Det är ju ett effektivt sätt också, tyvärr. Och det fungerar, och det är därför som naturligtvis det används. Och därför att det är ett sätt att strypa en diskussion om ämnena också. Mm. Det blir svårt att föra en vettig vuxen diskussion om någonting som där du så att säga hela tiden blir anklagad för allsköns oegentligheter och vara på ett visst sätt och så vidare. Bara för att du skriver om saker som faktiskt är fenomen som försiggår i vår samvärld. Så det är oroväckande. Det är oroväckande att det blir på det här viset. Och jag skulle säga, jag är tillräckligt gammal för att ha sett, när jag fick min politiska så att säga mognad, det blir ganska länge sedan nu, så fanns det inte på kartan att man skulle, i alla fall inte upplevde jag det, att man inte skulle diskutera med någon, inte debattera med någon. Tvärtom så skulle man ju, det var ju en stolthet det att sitta och prata, va? Att få vara med i en debatt och att man skulle bära sig, vara schysst och en god kamrat liksom. Det var ju jätteviktigt och det är ju fortfarande så, eller borde vara. Hade jag skrivit den här boken då, men då var jag ju för ung, men då hade det säkert inte alls varit samma problem att ge ut den, tror jag. Men det har ändrat sig sen, man kan 79 se, men 10 år senare, 1989, Salman Rushdie-affären, var ju också en intressant vattendelare där
islamismen så att säga blev väldigt handgriplig i Europa och folk mördades. Mm. Så har ju saker och ting backat tillbaka och det har ju naturligtvis drabbat vår förmåga att kunna hantera och diskutera och debattera svåra frågor. Mm. Eller det är inte svåra frågor, men frågor som blir så att säga, de blir kallade kontroversiella, fast det i sig är också ett knep, det är också ett sätt. Det är inte dugg kontroversiellt att diskutera islamism. Och som sagt, kalifats återkomst här, eller islamism överhuvudtaget. Jag har aldrig haft problem att diskutera islamism någonstans i Mellanöstern, överhuvudtaget. Nej. Beirut, Bagdad, Amman, aldrig. Det är Stockholm som är problem. Göteborg kanske, Malmö, men inte i Mellanöstern. Där vet man precis vad det handlar om. Folk måste inte hålla med dig, men det är inget svårt att diskutera det. Är det okunnigheten som gör så ängsliga? Eller är det att det blir rätt att uppstå konflikter? Det brukar ju heta så. Fundera på hur många gånger du har hört. Vi har varit naiva. Ja. Ja, och det är väl lite BS. Alltså jag köper inte riktigt det längre. Nej. Jag skulle säga att vi kan, alltså, gemene man kan förmodligen mer om islam. Kanske till och med om kristendom. Mm. Därför att vi diskuterar så mycket. Mm. Det har inte med okunnighet. Det kanske har med okunnighet att göra också. Mm. Jag ska inte säga att det inte, absolut inte finns med. Men jag köper inte det längre. Nej. Därför att det handlar inte om det. Tillräckligt många kan tillräckligt mycket. Men man vågar ändå inte prata om det. Därför att det har blivit klassat som kontroversiellt. Mm. Det har blivit klassat som känsligt. Och då drar man sig hellre undan. Därför att du vet att det blir sånt himla liv om du drar igång det här diskussionen. Vi var naturligtvis medvetna om det. Med MSB-rapporten också. Och den frågan kom ju upp. Och som sagt, de frågade mig vad tror du kommer hända nu? Det här kommer hända. Mm, mm. Men, kan du bara kommentera det ord som Olofus används för att låsa in debatter så att det inte blir någon debatt. Och det är ordet islamofobi. Kan du kommentera det ordet och användningen av det ordet? När kan det vara korrekt och när är det... Jag skulle säga oftast inte korrekt, men det är min personliga åsikt. Men jag vill höra din syn på det ordet och hur det används. Ja, alltså termen är, om man kommer ihåg rätt, är fransk. Mm. Och första gången den användes i en rapport var av en fransk kolonialtjänsteman i Västafrika. Och nu går vi tillbaka till, jag tror, 1890-talet. Alltså det är så gammalt som där termen så att säga... Jag vet inte om den föddes då, men det blev i alla fall då blev den i Frankrike då ett koncept, ska jag säga. Och det ska ju, jag använder den aldrig därför att det är ett sätt att du klumpar ihop islam och muslimer och islamism i en gröt och gör det till att om du säger någonting om de här ämnena så är du islamofob och det betyder ju att vara rädd för islam. Mm. Betyder ordet, alltså det är som agorafobi eller någon annan fobi. Ologisk rädsla. Precis. Mm. Precis, ologisk rädsla. Mm. Och det kan ju finnas, men det har kommit att betyda i den användningsform som man har fått idag, det är ju att du ogillar islam, eller du hatar islam, eller muslimer. För de som använder sig av begreppet gör ofta så att man blandar ihop medvetet muslimer med islam. Mm. Och det gör man ju av ett skäl att man inte vill ha en diskussion om det här. Och de som driver hårdast är ju naturligtvis ofta aktivister då på olika sätt. Så att det är ett sätt, skulle jag säga, att kväva och tysta en debatt. Med någonting annat. Det är inte, för att börja fråga folk om vad menar ni med det här? Första betyder ordet att du är rädd för islam. Och det är ju knappast något brott. Mm. Om man nu är det. Mm. Men det betyder ordet. Mm. Men det har givits en annan betydelse. Nämligen att du och det likställs ju ibland, även av politiker som definitivt borde veta bättre, med antisemitism. Det är inte alls samma sak. Det är helt olika koncept, men de knyts ihop. Därför att då får du det till att antisemitism, vet ju alla vad det betyder. Mm. Oförsonligt hat mot judar och det judiska. Och du knyter ihop det med ett oförsonligt hat mot och återigen islam / muslimer, så blir det ju mycket, mycket, mycket värre. Mm. Och det görs också medvetet, skulle jag vilja påstå. Annars har ordet, och så användes det ju inte från början, så att säga, när en gång då, inte ens av den här franske, man inte kommer ihåg namnet på, men det går ju att träda på, franske kolonialtjänstemannen.
Men om vi ska titta igen på det du har skrivit om, så har du skrivit om jihadism. Ja. Jag använde tiden vi pratade om våldsbejakande islam, och då rättade du till mig. Felaktig ja. Benämning. Ja, felaktig. Forskaren i mig måste vara noga. Ja. Tycker man ska vara noga. Ja, just det. Om man pratar om. Men om vi tittar på jihadismens historia, är det ett nytt begrepp? Jag hörde någon som undervisade på Stockholms universitet och menade att det är ett modernt begrepp. Men jihad och uppmaning till jihad har väl funnits från islams födelse? Ja, ja visst. Så är det. Så är det. Varför säger man det? För varför säger man att jihadism är ett nytt begrepp? Ja, det vet jag inte. Jag vet inte vem som har sagt det. Det förvånar mig. För det kan, så det vet jag inte. Det är inget nytt begrepp alls. Precis som du säger, det har ju funnits med som början. Det betyder ju heligt krig. Det finns, i Koranen så finns det två, och i religiösa texter så finns det två betydelser av det. Den inre jihad. Inre strävan. Inre strävan, precis. Ja. Och det, jihad betyder ju det. Mm. Men som det används, och den vanligaste definitionen av det är ju det som är då, det yttre jihad. Alltså det försvar för islam med krigiska medel. Men att det skulle vara ett nytt begrepp, det verkar konstigt. Mm. Och om vi tittar då på det moderna jihad. Moderna jihadismen. När skulle du säga att vi ser den födas fram? Var, hur? Ja, alltså det är en bra fråga. Jag vet inte om man kan ge något datum så. Alltså du kan ta, för att säga någonting som jag tror de flesta aldrig någonsin har hört talas om, men första världskriget när det började. Uppmanades ju turkarna att gå i jihad mot de allierade. Ja. Dardanellerna, Atatürk som sa det. Ja. Kemal Atatürk sa det, och då understöddes då av tyska allierade. Mm. Det är 100 år sedan drygt. Men den moderna jihadismen som den kanske oftast används idag, det är ju för att beteckna då militanta islamistiska organisationer och rörelser som Islamiska staten, Al-Qaida, palestinska islamiska jihad, sådana då, som använder våld för att driva sin egen rörelse, för att driva sina egna mål, politiska mål. Det är så det har, men som sagt, termen är inte ny, och den är inte, och det att driva sina politiska och religiösa mål är inte heller nytt via jihad. Det gjorde ju islam från början. Jag menar, den spred sig inte bara med krigiska medel, men i väldigt hög utsträckning med krigiska medel, så att det är inget nytt koncept. Men du skriver i din bok där 79 att du nämner ju de här tre händelserna. Ja. Då. Är det där en väldigt kraftig boost för en moderna jihadism? Ja, det skulle jag säga. Mohammedanerna i, Mohajin har du ju i Afghanistan där. Ja. Många kommer från olika länder och krigar mot Sovjet och lär sig använda vapen och gör det då i Allahs namn. Visst. Ja, efter de som sen återvände till Mellanöstern då, efter när kriget i Afghanistan var slut då. Ja, det håller jag fortfarande på. Men sen Sovjet drevs ut då, om man säger så, och återvände. Flera av dem blev ju grundare, eller var med och grundade islamistiska rörelseorganisationer i Mellanöstern. Och det är ett begrepp som man fortfarande idag hör i Mellanöstern, de här människorna som återvände då. Så 79 är viktigt också, därför att då och alla de här tre händelserna som jag tar upp här, de i sig födde ju en militant islamism som vi inte hade sett på det viset förut. Den hade ju funnits där, men inte på det här organiserade viset, och definitivt inte i som det visade sig sedan i Europa på samma sätt. Och även i Mellanöstern då. Så därför som jag menar att 79 är ett sånt viktigt årtal. Jag tänker på revolutionen i Iran då och att Khomeini kommer till makten. Där har ju då en hel stat som då blir väldigt radikala. Du har en islamistisk revolution. De pumpar väldigt mycket pengar också då till andra terrororganisationer. Ja. Blir de viktiga finansiärer för jihadismen, eller? Ja, det började också då, och den stora kontrahenten för Iran var ju Saudiarabien, och är fortfarande i väldigt hög utsträckning, och den kampen om själarna, om man ska uttrycka sig så, i Mellanöstern, den pågår fortfarande i väldigt hög grad. Det jag skulle säga, det är ett raster genom vilket man kan titta på väldigt många konflikter i Mellanöstern och se hur de här två kontrahenterna då
i kamp med varandra. Och det var ju definitivt något som började 79. Och Saudiarabien på sin sida har ju pumpat ut betydligt mer pengar än Iran, för att de har mer pengar att pumpa ut helt enkelt till islamistiska organisationer och rörelser runt om i Mellanöstern och Europa. Iran har ju arbetat via, de har inte haft lika mycket pengar, och de har ju arbetat mera med, ja, på ett sätt med aktiva aktivistiska rörelser kanske än vad Saudiarabien har gjort. Houthis i Yemen till exempel, är ett bra exempel. Palestinska islamiska jihad på Gazaremsan är också ett annat exempel. Hezbollah i Libanon. Ja, men de är ju shia-muslimer. Nu tänker jag på sunnimuslimska. Ja, men precis, visst, Hezbollah är ju naturligtvis den stora aktören här i Mellanöstern då. Hamas har också fått stöd av Iran, inte lika mycket, men det har ju funnits där. Så att den kampen så att säga mellan Saudiarabien och Iran, den pågår ju i hög grad fortfarande i Mellanöstern. Mm. När kommer här jihadismen till Europa då? När vi ser henne i Mellanöstern, men sen så kommer ju en våg av, ja, bussbombningar i London 2005 var det. 2005, och vi har 2006 den stora bombningen i järnvägsstationen i Madrid, där Atocha tror jag var. Mm. Är det här i början, eller går det tillbaka till Salman Rushdie-affären? Ja, det skulle jag ju säga att det gör. Ja. Jag skulle säga att det ideologiska grund, så att säga, arbetet, man ska uttrycka sig så, det kom upp till ytan då, ska jag säga. Det fanns ju redan där. Återigen, jag menar, det är inte nytt på det viset, men det blev ju aktivt på ett sätt i med Rushdie-affären. Och jag tror också att vad de händelserna visade var hur stark och hur spridd den här rörelsen var, eller de här rörelserna och idéerna var. Det tror jag inte man riktigt hade förstått innan Rushdie-affären, tycker det går så långt. Och sen naturligtvis Khomeinis fatwa då om att han ska dödas och så vidare, och att alla medel är tillåtna och så vidare. Det är klart att det blir en helt annan boost när en statschef säger det, eller en religiös ledare säger det, av den digniteten som Khomeini då var. Så det, 89 är ett viktigt årtal, men och islamistisk terrorism hade ju, alltså jihadist då, om vi säger så, hade ju funnits redan, jag menar, på 80-talet så blev ju folk som dödades i islamistiska terrordåd, det fanns ju redan i Europa, också i Frankrike till exempel, och inte minst då i konflikten Israel och Palestina. Hamas kom ju där på mitten på 80-talet till exempel. Hezbollah bildades också då, var den lite äldre, men så att den typen av jihadism eller islamistiskt motiverad terrorism klev ju fram under 80-talet, senare delen av 80-talet framförallt då, på ett sätt som inte hade varit fallet förut. Mm. Vi har ju själv haft våra incidenter, terrordåd på Drottninggatan, två stycken, en som misslyckades och en som ställde till, var det fem personer som dog? Ja, fem personer. Ja, precis. Och man talar ju liksom att de är en sorts ensamvargar. Är det verkligen så att det är ensamma? Kan man lyckas med sånt att vara ensamvarg? Nej, alltså det är en metafor som jag i boken vänder mig mot. För det första så är vargen ett utpräglat flockdjur. Det är en dålig metafor överhuvudtaget. Därför att du hittar få djur som är så flockmedvetna som vargar. Mm. Och en ensam varg är verkligen ensam. Mm. Och är extremt sällsynt. Så det är en idiotisk metafor, om jag uttrycker mig så. Utan de kan ju ha hanterat det här. De kan ha agerat utifrån sin egen motivation. De behövde inte ha... men det finns i konceptet också, till exempel. Det var ju Al-Qaidas grej lite grann. Att du som enskild individ kan slå till där du står. Du behöver inte åka till Afghanistan och utbilda dig. Utan du kan liksom... Fiender finns överallt, runt omkring dig. Du kan ta vad du har hemma i köket och göra en bomb av eller någonting sånt där, och använda kniven i kökslådan eller något sånt. Men den ideologiska ramen kring det här är ju världsomspridd, alltså den finns ju överallt, som vi har pratat om tidigare här nu. Så att kalla dem ensamvarga är en riktigt usel metafor helt enkelt, för det är de inte. Och när vi ibland då använder det uttrycket för någon, har de också varit ensamma? Jag tänker att
kanske finns ett nätverk bakom då, de som planerar eller stöttar på något sätt och sånt. Så... Ja, det kan du göra också. Ja. Men de kan i och för sig ha agerat ensamma. Ja. De behöver inte vara med i något nätverk eller organisation alls. Mm. Så ska man bara låta något gå för rätt här, så kan man ju säga att där är de ensamma. Mm. Men poängen är att det används ju som ett sätt att säga att de är helt ensamma. Mm. Och det är också lite bekvämt, därför att då kan du säga att det här var en ensam galning. Ensam galning. Det var förfärligt och hemskt, men det föll ju med själva begreppet ensam, var att det var en person. Mm. Och det är kanske inte så allvarligt i alla fall, även om dådet var allvarligt. Och det så är det inte. Alltså. Och det är därför de här personerna dyker upp då hela tiden. Och i konceptet så, och där finns det ju en ideologisk diskussion inom de här olika islamistiska, även jihadistiska rörelser, vad som gäller. Alltså diskussionen mellan Islamiska staten till exempel och Al-Qaida är intressant, därför att de var ju väldigt oense om hur man, när man ska agera. Al-Qaidas idé var ju att man ska bygga upp en struktur, ett system innan man kan börja agera. Islamiska staten menar att men det måste gå snabbare. Nu gör vi det här som vi har snackat om så länge. Nu sätter vi igång. Mm. Och så fanns det ju ett utrymme då i Syrien, i och med det syriska inbördeskriget då, som efter arabiska våren och allt det här. Så det skapades ju ett utrymme där man kunde verkligen bilda någonting. Islamiska staten. Och det gjorde man ju också. Men den diskussionen som då försiggick på nätet då framförallt, den är intressant att följa, därför att där kan man se hur de här hur Al-Qaida menade att du ska nog inte ha så bråttom. Man ska inte ha så bråttom. Vi kan inte börja än. Det kommer inte fungera. Vi kan bygga upp på olika delar av världen en struktur. Sen kan vi driva det här. Alltså, men Islamiska staten sa nej, nu har vi snackat färdigt. Nu är det dags att agera. Mm. Nu har vi haft pandemi ett par år. Och min känsla, den behöver inte var korrekt förstås, är ju att det har lugnat ner sig lite grann i Europa i alla fall. Jag vet inte om det är så. Vad är din bedömning av vad som händer i den islamistiska, jihadistiska miljön i Europa? Och om du skulle ha en prognos de närmsta åren, vad ser du i horisonten ligga framför oss? I Europa? I Europa, ja. Håller det på att lugna ner sig eller håller de på att bygga upp någonting och det kommer komma en ännu starkare våg? Eller vad har vi att förvänta och vad händer under ytan? Ja, det är inte helt lätt att svara på. Pandemin har naturligtvis påverkat alla som är i Europa och överallt annars också har påverkats av pandemin naturligtvis. Så att det har varit svårare att resa och så vidare. Det är en faktor som finns där. Men alltså nätverken finns ju ändå i hög utsträckning kvar och kommer förmodligen att fortsätta agera. Sen har det ju också att göra med hur pass duktiga våra brottsbekämpande myndigheter, institutioner är för att hantera det här, säkerhetspolis och sådana saker. Hur man kan stämma i bäcken, hur pass bra man är på det. Och det skiljer sig naturligtvis på var någonstans i Europa du tittar. Men så att jag aktar mig nog för att göra någon prognos på huruvida vi kommer att få se fler terrordåd eller inte. Det finns en klar, och den har funnits ganska länge, jag ska inte säga trend, men ett sätt att agera som går ut på att om du kan bygga upp en struktur i lugn och ro, så gör ingenting som hotar den strukturen. Olika militanta palestinska rörelser gjorde det i Sverige till exempel och i Tyskland under många år, 60-70-talet. Man gjorde ingenting där eftersom man visste att här kan man bygga upp i lugn och ro. Man kackar inte eget bo. Exakt, precis. Och det tror jag är fortfarande en drivande tankegång bland till exempel rörelser som, och mindre organisationer som säger sig vara allierade med Al-Qaida, som fortfarande finns kvar naturligtvis, att man tar lite försiktigt där, man har siktet inställt på andra delar av världen där det är lättare inom situationstecken att komma åt. Så det kommer nog att fortsätta, alltså man kommer att bygga upp i den mån man kan, i lugn och ro helt enkelt. Och sen så kommer vi också, tror jag, också fortsätta se de här typen av attacker mot då av personer som agerar mer eller mindre på egen hand, men inte ensamvarga då, men som agerar i namn, men man kan
ge sig på det som vi såg i Frankrike, på flera i Frankrike, alltså att man attackerar en präst som i en kyrka eller något sånt där, alltså någon form av symbolattacker. Det tror jag vi kommer fortsätta se, därför att fenomenet islamism är ju i högsta grad fortfarande levande runt om i Europa. Av de som gör de här jihadistiska dåden, vad är genomgående profilen på dem? Finns det något sånt? Nej, det gör det egentligen inte. Det finns ju studier av personer som har då som har fångats ibland, där man har kunnat göra lite mer förhör. Och då det är svårt att se någon profil. Alltså om du tar de här, för att ta ett extremt exempel då, men 9/11-bombarna då, de utmärktes av att de kom från bra familj, hade bra utbildning och tjänade mycket pengar. Okej. Så att du vet, det är... Det var inga socioekonomiska faktorer bakom det. Nej, tvärtom. Mm. Men det betyder ju inte att det inte finns sådana faktorer också, naturligtvis i vissa fall. Så att det är svårt att... Och personer som dras mot en ideologisk strömning kan ju komma från många olika håll, om det är en ideologisk strömning som öppnar sig för väldigt många människor. Det gör ju islam överhuvudtaget. Alltså det är one size fits all. Det spelar ingen roll var du kommer från, hur du ser ut eller vilken bakgrund du har. Det är en religiös tradition som bjuder in alla, precis som kristendomen. Mm. Där är ju islam och kristendom lika. Man har ett budskap till alla, så att säga. Och islamister är ju, kallar sig ju inte det oftast, utan kallar sig muslimer, för det är de. Mm. Så de har ju samma tankegång här, att det spelar ingen roll om du är fattig eller rik, du kan fortfarande komma till oss och du har en plats här. Mm. Och det kan ju, och hur ett sånt budskap tas emot, ja, det är ju naturligtvis en individuell fråga alltid. Mm. Det är alltid en individuell historia. Det är inte alltid vi kan, och väldigt ofta får vi aldrig veta någonting om den. När vi får veta det, så kan man se att det kan skilja väldigt mycket. Mm. Att man har gemensamt tagit till sig det här budskapet. Någonting som upprepas är ju det här när det sker ett terrordåd, det är att ja, men det här har ingenting med islam att göra. Vad kommenterar? Det är jättevanligt. Jo, det kanske fortfarande är vanligt, men det är inte, det finns ingen seriös, det finns ingen seriös person eller forskare som skulle säga någonting som är klart om islam. Ja. Jag tänkte vi ska gå in och prata lite grann om den muslimska befolkningen i Sverige. Vi har ju, jag har ingen exakt siffra, men Pew Institute räknar med ungefär 800 000 2016. Man talar om ungefär 1 miljon, och där är ju allt från människor som då är i en muslimsk familj, som kanske inte själv kanske tror ens, men klumpas ihop ungefär i det. Och jag tänker så här, hur kan vi tala om, som vi gör nu idag, och som du gör med dina böcker och din forskning som vi gjort flera gånger här på Hotspot också, hur kan vi tala om islam och islamism, granska det, och samtidigt inte uppväcka en antagonism mot enskilda muslimer? Jag vet inte hur det är med dig, men jag personligen har ju flera muslimska vänner som är väldigt sympatiska personer, tycker väldigt mycket om. Hur kan vi hålla två tankar i huvudet samtidigt? För jag upplever att det är väldigt svårt i Sverige att göra det. Om man tittar på de ställningstagarna som människor tar. Ja, det korta svaret är att det borde inte alls vara något problem att ha en tanke i huvudet samtidigt. Det måste ju, annars klarar vi inte av att vara människor, såklart. Så det korta svaret är att det spelar ju ingen roll hur många muslimer vi har här. Alltså, egentligen. Det kvittar. Alls. Det är som att fråga, det är som att räkna kristna. Alltså det blir en generalisering som inte leder någonstans. Utan det är ju hur individer agerar som är intressanta. Så att det faktum att någon är muslim eller inte ska ju inte spela någon som helst roll för samhället. Ett bra samhälle, ett gott samhälle, en god liberal demokrati, som vi ju vill vara, där spelar det ingen roll vad du har för tro eller inte tro. Det ska inte spela någon roll alls. Det är ju det. Om det blir ett problem, så är det vårt eget fel. För att vi inte har hanterat frågan. Utan för att vi har blivit så... rädda, eller vad det nu kan vara. Så att vi då blandar ihop, precis som du säger, islam och muslimer. Det är en sak. Och det är en sak om man gör medvetet för att du vill tysta en debatt, men det är en annan sak att du gör det för att du blir rädd.
orolig. Och om jag säger här så kanske någon blir rädd eller arg eller kränkt eller så. Men det måste vi ju helt enkelt bara ta oss i kragen och ge tusan ner och bära sig åt som fyraåringar. Det är det svaret jag skulle ge. Det spelar ingen roll vad folk har. Det ska inte i en liberal demokrati som bygger på så en parlamentarisk liberal demokrati dessutom som har idéburna partier som sitter i riksdagen. Då ska det ju inte, det ska inte svara. Men så ska det förbaska mig inte spela någon roll vad du har för tro eller vad du inte har för tro. Mm. Om vi ens börjar se på människor utifrån ett kollektivistiskt synsätt. Du vet vad du har för någon sorts identitetspolitik här som har gått haywire totalt och spårat ur fullständigt. Ja, då får vi skylla oss själva lite grann. Mm. Men det borde vi vara tillräckligt vuxna vid det här laget för att klara av att inte göra. Mm. Så måste vi vara. Just det. Men jag tycker vi själva hjälper ju till så att säga att skapa den här känsligheten kring frågan. Ja, men det jag säger, alltså, det är självförvållat. Det är fullständigt idioti att göra på det viset. Alltså, hela vårt samhälle bygger på hela den politiska strukturen och vårt sätt, vårt etos handlar ju om att det är individer det handlar om. Och det är det som individ ska betraktas, inte som ett kollektiv. Mm. Om du vill tillhöra ett visst kollektiv så är det din sak. Men det har inte att göra med, det är inte så du ska bedömas. Ja. Och vad han sa, Martin Luther King, it's not the color of the skin, it's the character, ja, quality of the character. Ja. Ja, det gäller här också, det har gällt hela tiden. Och det är därför som den här förbaskade identitetspolitiken är en sån aggressiv, destruktiv kraft. Mm. Den naturligtvis mår ju bra av sånt här. Mm. Att vi börjar, ja, det finns 800 000 muslimer här, det var väl allvarligt. Mm. Nej, det är skitsamma. Mm. Alltså, men det är ju vårt det är vi som det svenska samhället som har det i vår hand och hanterar det eller inte. Mm. Eller inte hanterar det. Men om vi skulle tala om den muslimska befolkningen, hur stor andel av den muslimska befolkningen, av de undersökningar man har gjort, exempelvis, jag tror att man gjort en del ansökningar i England och så vidare, vill ha sharia-lagar, exempelvis, ja, lokalt eller nationellt. Det finns ju studier, det finns en holländsk sociolog, Ruud Koopmans, som i alla fall jag skulle säga är en av de som har gjort mest. Sverige har varit, tror jag, med i någon av de hans studier, men den är nog minst 10 år gammal, tror jag. Men han har tittat på just den frågan i några europeiska länder, då, Frankrike, Tyskland, Belgien, Holland och några till, tror jag. Mm. Och då, det skiljer sig lite då, men det är en ganska stor del då som tycker att sharia-lagstiftningen är den som ska gälla. Men det man ska ha klart för sig när man ställer såna här frågor är också, men vad betyder det då? Mm. Alltså om jag frågar dig och tycker du att sharia-lagstiftningen är det som ska vara styrande för dig? Ja, säger du. Och så lämnar jag det där. Det säger egentligen ingenting. Mm. Det säger ingenting om, jag måste följa upp och säga, ja, men tänker du någonting åt det då? Mm. Du vet, ska du försöka driva igenom det här på något vis? Nej, kanske du säger det. Det tänker jag inte göra, men jag tycker att det borde göra det. Mm. Du vet. Så det är trubbiga mätinstrument skulle jag säga. Därför att du måste följa upp en sån fråga med en hel mängd efterföljande frågor. Tänker du någonting åt det? Varför tycker du det? Mm. Tycker du att det är bra att det fungerar så i, inte vet jag, Saudiarabien? Eller skulle du vilja, du vet, du måste följa upp det. Mm. Det räcker inte med att säga att någon säger, ja men det tycker jag. Jag tycker att det borde styra. Mm. Därför att om det inte följs av någon konkret handling så spelar det ingen roll. Du får faktiskt tycka det om du tycker att det är okej. Okay. Det är helt okej att tycka att sharia-lagstiftningen ska gälla i det här landet. Så länge du inte försöker med våld göra någonting åt det. Om du vill övertala folk om att de ska driva igenom det, kan jag rösta på nyans då. Mm. Ja, du vet. Men det är också helt okej. Okay. Det är demokratins kärna att du får tåla att folk har, som du i dina egna ögon, knäppa åsikter. Mm. Så länge du inte försöker driva igenom det med våld eller på något annat sätt. Så får vi tåla att folk tycker det. Så att det är trubbigt med, det är en trubbig fråga så att säga. Att säga så, det kan leda till en massa saker. Men det säger egentligen inte så himla mycket om du inte följer upp det med, ja men ska du göra någonting åt det då? Mm. Och i så fall, vad ska du göra åt det? Tycker att det är bra att folk blir, att man ska ha, tycker att det ska vara dödsstraff att lämna islam till exempel. Den frågan har jag också sett av Pew Research. Ja, säger folk.
att ja, det är ju förfärligt att säga det, men ska jag någonting åt det? Nej, du vet. Anser du att jorden är platt? Ja. Jaha, och? Alltså, du vet, det är ett trubbigt instrument att mäta någonting på. Är det egentligen du försöker mäta? Ja, ja. Du vet, det måste följas upp och det görs i källan. Ja, just det. Jag tänker på det, om man tar en sharia till exempel, så finns det ju ändå en praktik i Sverige. Vi har ju haft de senaste skriverierna om att i vissa då moskéer måste man ha manlig förmyndare för att få gifta sig, eller det är mannen som ska avgöra om man får skilja sig eller inte. Mm. Där har vi ju en direkt praktik. Ja. Men vet vi hur vanligt det är? Jag har inte sett någon studie på det överhuvudtaget. Men att det förekommer, det vet vi. För det har ju gjorts en del reportage om det. Då. Mm. Så det vet jag att det förekommer. Men det är en annan fråga lite grann. Därför att då handlar det om att någon går emot den svenska... Den svenska lagstiftningen är ju faktiskt generell. Den är lika för alla. Det spelar ingen roll vad för religiöst tror eller inte. Och att överhuvudtaget överväga, som man har gjort i England till exempel, med sådana här sharia-domstolar, som då ska vara någon sorts rådgivande organ. De är inte juridiskt bindande på samma sätt som en engelsk domstol, men de finns. Och det har ju lett till en mängd stora problem i Storbritannien, där människor har känt sig tvingade att gå till de här sharia-domstolarna. Socialt tryck. Och det är livsfarligt. Det ska man slå ner stenhårt på. Mm. Antingen har vi en liberal och fri generell lagstiftning, eller också har vi det inte. Du kan inte börja, alltså, om du är inne och tassar där och ska släppa fram, det är bara tvärnej. Och det borde vara väldigt klart och tydligt från höger vederbörande. Men jag tänker på, vi såg de här påskkravallerna, inte fadaliknande påskkravaller i Skäggetorp i Norrköping och lite andra platser, där det svenska samhället fick backa helt enkelt på grund av liksom det våldska. Våldet, jaha. Ja. För mig blir det här ett tecken på att man börjar bilda någon form av klavliknande områden där liksom det är andra saker som råder. Alltså vi har kombinerat då med gängkriminalitet också. Mm. Går det ens att tillämpa i längden svenska lagar och principer om segregationen växer och man har områden, det spelar ingen roll vad i princip så ska det här gälla i Sverige. Men i praktik så lever människor under helt andra regler. Mm. Ja, men det är ju helt rätt. Och det har ju redan hänt. Ja. Sociologerna kallar det enklavisering. Ja. Och det är också livsfarligt. Mm. Jag har med en del av det i den här boken, en kalafats återkomst, om precis just detta. Hur, jag tror att vi började räkna såna här utsatta områden, säger man väl idag då, 1986. Så slutade man 2014 tror jag. Eller 12 kanske till och med. Och då, tre stycken fanns 1986. Och de var, hur många var de? 60 eller sånt där. Och då har vi öst pengar på dem för att det ska uppstå. Det har de gjort i alla fall. Så det är helt rätt som du säger. Det finns områden i Sverige där svensk lagstiftning i praktiken inte gäller. Eller den gäller ju, men den osidosätts. Och det är ju naturligtvis, ja, det är livsfarligt. Därför att det är så du bryter sönder ett samhälle. Ja. Det är så du krossar ett samhälle. Du bryter sönder dess beståndsdelar. Och de här påskkravallerna då, eller korankravallerna, de visar ju att det finns, som sagt, det fanns ju både, du nämnde det också själv, det fanns ju ett stort inslag här av gängkriminalitet också. Men det faktum att så pass många människor, även medelålders mammor och barn var med, säger någonting om hur starkt det här kan vara. Mm. På det finns det naturligtvis andra faktorer, till exempel att polisen kanske inte har några verktyg från batongen till att skjuta skarpt. Ja, jag menar, vad ska de göra? Mm. Jag tar av mig hatten för vår poliskår som lyckades göra det här utan att någon dog. Mm. Eller fick i alla fall livshotande skador. Det ska de ha en eloge för. Mm. Och det är inte polisledningen som får en eloge här, utan det är poliserna själva på plats som klarar av det här. Men det är ju änglavakt. Mm. Det kunde lika gärna varit någon som hade dött. Mm. Så att det är ju en annan del av det här som vi naturligtvis borde ha agerat på. Har man lyssnat på våra poliser så hade vi gjort det här. För det här har sagts under lång tid så har det här påtalats av poliser på marken. Att det här går inte i längden. Och det är klart att den signalen när man backar då för att inte göra saker och ting värre är också livsfarlig på sikt. För att det är egentligen så att tala om att använder du tillräckligt mycket våld, då backar det svenska samhället.
på sikt, så, och även på kort sikt, så är det naturligtvis fullständigt oacceptabelt. Mm. Och som sagt, det har redan hänt. Sverige är redan där. Vi har redan drabbats av det här. Och nu blir det jättejobbigt att ta tillbaka det här. Mm. Men det finns ingen annan... Det finns, vill komma till rätta med det problemet, så måste man hantera det. Och då ska man hantera det som ett, som ett, som ett, så att säga, säkerhets- och polisproblem i första hand. Inte som ett religiöst problem. Och folk som gör det här, gör det för att de tycker att det är ballt att slänga stenen på polisen. Om de gör det för att de tycker att det ska genomföras någon sharia-lagstiftning eller något annat skäl. Det kan vara viktigt på sikt, men det är inte det primära när det gäller att hantera det här. Utan det gäller att sätta ner foten och säga, om någon vill bränna upp sin egen bok så kan han eller hon göra det. Och det får du tåla. För att det här är Sverige. Punkt. Du ska inte säga någonting mer. Punkt. Och så ser till att den här personen kan göra det. Också punkt. Du kan inte protestera. Du kan protestera mot det. Du kan göra demonstrationer, du kan vara vill, men du kan inte börja använda de här våldsmetoderna. Gör du det, så åker du dit. Därför att det är oacceptabelt. Så har vi inte gjort. Nej. Och det måste vi göra om vi vill fortsätta. För det här, det är en sak när en typ som Rasmus Paludan gör det. Som är lätt så att säga att hänga upp och säga, men titta här vilken typ. Men var ska du dra gränsen? Alltså var går den här gränsen? Någon säger, men jag blir förbannad om jag kan inte tåla att det är en demonstration av homosexuella här. Pride-festivalen här, det ska inte komma här. Du vet. Ska du säga nej till det också då? Så, du vet, det är it's a slippery slope. Och där har vi ju missat. Och det tror jag kommer bli mycket, mycket jobbigare att hantera i framtiden. Därför att det har redan gått så långt att vi har de här områdena nu. Och det är farligt i sig. Men som sagt, det ska betraktas som ett polis- och ett säkerhetsproblem i första hand, skulle jag säga. Det tror jag är lättare att hantera det då. Du kan inte, jag kan ju naturligtvis, du får gärna ha en religiös diskussion här, en dialog om, tror verkligen på det här och så vidare. Men det är steg 2 eller 3. Först ser du till att det här, att du får ordning och reda i samhället på det viset att man får utföra vissa saker även om du inte gillar dem. Det är liksom det första steget. Sen kan du ta en annan diskussion om du inte ser. Det är en integrationsfråga också. Ja, vad gäller det här? Vad gäller det här, ja. Precis. Det har vi väl inte varit så bra på kanske att tala om. Nej. En annan fråga jag har till dig, det är ju, jag tror att du företräder det, lite andra människor företräder det, att islam kan reformeras. Medan jag ser människor som har levt i muslimska länder eller människor som har konverterat från islam till kristendom framförallt, menar att islam inte kan reformeras. Vad är dina tankar kring det? För jag kan ju liksom känna lite grann så att människor som har varit i islam, antingen att man varit muslim eller har levt i islam, Mellanöstern framförallt. Det finns ju en ganska stor trovärdighet hos de människorna eftersom de har liksom varit i det, medan vi som kommer utifrån talar om att det går att reformera. Hur mycket av det är realistiskt? Hur mycket av det är önsketänkande? För att om det inte går, ja, då har vi verkligen enorma problem. Så vad är en korrekt observation och vad är liksom nästan sådär, det här är för jobbigt att ens tänka att det inte skulle kunna göra, reformeras? Det är jättebra frågor här, Marco. Ja. Du ska ha full pott för dina frågor, för det här är riktigt, riktigt bra. Alltså jag vet inte om jag hör till någon skola här egentligen. Jag har, i Mellanösternpodden som jag driver med Rikken Åhman, så hade vi en professor i Zürich, El Hamanea, som är egyptisk jemenitiska, som uppmanar alla att lyssna på. Hon menar att det är absolut går att reformera islam. Du har den här moskén i Berlin för det med en kvinnlig imam som ju lever, även om de måste ha polisskydd så finns de ju där. Det är klart att alla religiösa ideologier kan reformeras i någon åt olika riktningar. Det är upp till dem själva att göra det eller inte göra det. Så man kan inte säga att det går inte eller det går. Det är klart att det går. Alla religiösa traditioner ändrar sig och reformerats över tid. Det är klart att det funkar i islam också. Det som är lite specifikt för islam då, som gör att det kanske är svårare där än på andra håll, det är ju att det finns en, att man har knutit ihop det politiska och det religiösa. Ända från början. Alltså Mohammed var inte bara religiös ledare, utan han var också militär ledare och rövare av stora mått. Så han gjorde massa grejer. Och att man har knutit ihop det hela, alltså, så att allt vad du gör från
hur du tvättar händerna till du ber, till hur du ska liksom cykla. Alltså allt finns med här i ett paket. Du får ett paket och det kan du inte, eller kan, men det ska du inte ändra på då. Nej. Då blir det naturligtvis väldigt mycket svårare än när man säger att och kejsarna vad kejsaren tillhör och Gud vad Gud tillhör. Redan där så finns, om man nu ska hitta en religiös dogm eller tes och säga att om det går att separera religion och politik, så har vi ju det till exempel i kristendomen då. Mm. Och där är problemet. Men att säga att det inte går att reformera, det är klart att det gör. Men det är upp till muslimerna själva. Men det finns inga, det kan jag också säga, det finns inga exempel, det skriver jag om här i Islamismens seger, det finns inga exempel någonstans, vare sig historiskt eller modern tid, på riktigt demokratiska länder som inte har separerat religion och politik. Mm. Det måste du göra. Det är en absolut grundförutsättning för att få ett gott liberalt demokratiskt land. Mm. Du måste separera det här. Gör du inte det så får du problem. Mm. Du får alltid problem. Du måste bestämma dig vilken del av den här religiösa traditionen är som ska dominera. Då. Mm. Redan där så gick det upp, åkte du ner i diket. Mm. Så att du måste separera det. Och det är lite knivigare då för islamen för andra som har separerat det redan från början. Mm. Naturligtvis. Men att det går, ja, klart att det går. Mm. Jag tänker alltså, i kristendomen finns ju självkritik i kristendomen, religionskritik och sådana saker, och rannsakan och det här. Medan i islam så först, alltså hur du ser på Koranen, alltså den skrevs ju inte ens av Mohammed, utan den finns ju en evig Koran i himmelen. Det fanns massvis av versioner av Koranen innan, vad var det nu då? Omar som sa tillsatte en korankommission. Ja. Så att nu får ni bestämma det här. Skriv ner vad som gäller och ta bort resten. Ja. Så gjorde han det. Men det stämmer ju inte heller riktigt. Därför att det är klart att det har funnits en diskussion i islam om vad islam ska vara. För du har en ska vi se, det är väl inte med någon av de här böckerna. Jo, det är den här. Ja. Så finns det med en diskussion om hur islam på medeltiden och på 1100-talet hade en diskussion om så kallade, ja, reformister och konservativa skulle vi säga idag då. Alltså, den diskussionen har visst funnits i islam och finns i islam också. Mm. Alltså vad som ska gälla här och vad som inte ska gälla här. Mm. Så att det stämmer inte. Den kanske inte har hunnit ligga långt som vi, därför att vi när jag säger då kristenheten har inte från början knutit ihop religion och politik på samma sätt. Alltså religion och politik har funnits ihopknutit i kristendomen också. Alltså rent praktiskt. Jo, men alltså läromässigt gör ju inte det. Nej, precis. Nej. Det är det jag menar. Och det är en väldigt avgörande skillnad. Mm. Men det betyder inte att den inte har funnits där. Det har den gjort hela tiden. Mm. Och den diskussionen finns fortfarande. Men den är inte lika utbredd. Det är den inte. Därför att man har en mycket längre väg att gå. Eftersom det från början är så ihopsatt. Ja. Men den finns där också. Mm. Det finns där också. Just det. Magnus, alltså jag har massor med fler frågor. Ja, det... jag ser att det har faktiskt gått en timme. Det är otroligt. Ja. Hur gick det till? Jag vet inte. Du får komma tillbaka, Magnus. Ja, det hoppas jag verkligen att jag får göra. Jag tänkte jag skulle också samtala om vad kommer vi se hända i svenska samhället med växande muslimsk befolkning. Rent, alltså inte från värdering, utan bara objektivt. Alltså kommer andra frågor komma upp? Att religionen får en större plats i samhället. Mer familjeorienterat. Kanske också att vi får en starkare, en del som inte har en kristen identitet, då kanske får en starkare kristen identitet, att det blir inte bara de här politiska spänningarna, utan det kanske också blir starkare identitet religiöst också. Mm. Jag vet inte. Nej, alltså delvis har vi redan diskuterat det, så jag menar det behöver inte spela någon roll alls. Nej. Som sagt, det är det ena svaret. Och det är ju vi själva som bestämmer som samhälle huruvida de här andra frågorna ska få ett annat utrymme. Mm. Sverige är ju i grund politiskt ett sekulariserat land och ska vara det. Mm. Därför att det är det enda som också som kan, ska man ha en riktig religionsfrihet så måste du ha en sekulariserat politiskt system. Det går inte annars heller. Så det är otroligt viktigt att ha kvar det. Men det är också sant att vissa kristna mer radikala grupper har ju tagit rygg på de här islamistiska aktivisterna. Och häng på och säga, ja, men då ska vi också ha minsann, vissa speciella... Ja, så det, ingen vill ju bli särbehandlad. Nej, eller hur? De ska få... Ja, så ska de få så ska vi få. Ja. Det är ju verkligen att binda i sitt eget tryck som svenska samhället har hanterat det här. Istället för att säga, nej men det här gäller här. Mm. Du får tro på vad du vill, men politiskt och strukturellt så är det det här som gäller. Så det är ju upp till oss huruvida det ska vara så. Mm. Eller hur det ska bli så. Men, och som sagt, Sverige har ju ett samhälle där som under väldigt lång tid var väldigt heterogent. Alltså, homogent. Ja, homogent. Förlåt. Ja. Homogent. Alltså,
Så det här var ju frågor som inte fanns egentligen. För att de faktiskt inte fanns. Förrän de senaste, jag skulle säga, 50 åren kanske. Eller sånt där. Och i den synpunkten, och vi har varit dåliga på att hantera det. Det har funnits någon idé om att så fort som folk kliver över gränsen till Sverige så blir man puff. Som svenskarna. Alla vill ju bli det. Ja, men, eller hur? Alla vill bli svenska. Nej, det vill de inte. Tittar man på World Value Survey till exempel så ligger Sverige upp i ena hörnet. Så här, det är vi som är extrema här. Ja. Vi är superextrema. Och inte förstå, och då, huruvida det kommer att ändras eller inte, det beror på hur samhället i stort hanterar de här skillnaderna såklart. Så det är upp till oss. Jag hoppas att vi kan fortsätta och hålla isär det här. Alltså det är superviktigt. Därför att om du inte gör det så kommer du lämna utrymme åt de som faktiskt försöker driva det här längst. De mest radikala ortodoxa krafterna. För det är de enda som är intresserade av det här egentligen. Alla andra kan leva sitt, och vill leva sitt eget liv. Och om de sen vill göra det utifrån ett religiöst perspektiv eller inte, det är upp till dem. Men det är de här aktivisterna som vill knyta ihop det här som är farliga. Och det måste vi stoppa. Tack så jättemycket, Magnus. Tack så mycket för att jag fick komma hit. Och vi lägger upp dina böcker och boktips här på slutet. Det får ni gärna göra. Ja. Och har du en hemsida man kan besöka? Det har jag. Jag har två. Det är www.trail.nu. T-R-A-I-L, alltså trail, den engelska trail.nu. Och www.magnusmorell.com för böckerna. Jättebra. Tack så jättemycket, Magnus, att du kom hit. Tack så mycket. Och tack du som har lyssnat. Och välkommen tillbaka nästa vecka av ett nytt intressant program. Då kommer vi ha Johan Sundén och Peter Paulsson från Open Doors, och vi kommer att tala om varför det är tyst i medierna när kristna blir förföljda. Så välkommen att lyssna nästa vecka.